Välkomna till den här genomgången om vad som är grejen med depressionen på 1930-talet. En depression i det här sammanhanget, det är när ekonomin i ett land, eller flera länder, går riktigt, riktigt dåligt. Företagen går, går dåligt, det blir hög arbetslöshet, låg tillväxt och så vidare. Under 1930-talet så drabbades världen av en av de största depressionerna genom tiderna och det är den jag ska gå igenom nu. När var den här depressionen? Jo, man kan säga att den startade under 1929. Ibland så menar man att börskraschen i oktober 1929 är startpunkten för den ekonomiska depressionen. Man kunde märka tecken redan tidigare under 1929 att ekonomin gick dåligt. Sen håller den på under hela 1930-talet mer eller mindre. Det är lite olika i olika länder hur länge den håller på. Men egentligen så tar den ekonomiska depressionen slut först när andra världskriget börjar 1939. Var befinner vi oss? Jo, den börjar i USA 1929. Och eftersom USA är den ekonomiska mot, det är världens största och effektivaste ekonomi under 1920-talet, så sprider sig depressionen över Europa. Tyskland är ett land som drabbas, drabbas väldigt hårt för att USA har lånat ut pengar till Tyskland som de kräver tillbaka. Och även ett land som Sverige påverkas i hög utsträckning av den här ekonomiska depressionen. Den sprider sig över andra delar av världen också, men det är framförallt i den industrialiserade delen av världen som den här depressionen påverkar i stor utsträckning. Hur var då depressionen om man ska sammanfatta? Jo, efter första världskriget som slutar 1918 så är det bra ekonomi i USA. Man brukar prata om det glada 20-talet. Sen har vi den här börskraschen 1929, den svarta torsdagen i oktober 1929. Därefter följer nästan ett helt decennium av massarbetslöshet, fattigdom och svält i USA, i Tyskland och i andra delar av den industrialiserade världen. Okej. Okay. Om vi börjar med det glada 20-talet, som det har kommit att kallas, så sa jag tidigare att första världskriget slutar 1918. Och då är det framförallt Europas länder och USA som har varit indragna i det här kriget. 1920-talet för USAs del präglas av hög ekonomisk tillväxt. Det går alltså bra i ekonomin. Arbetslösheten i USA är relativt låg under 1920-talet och människor har goda inkomster. Man börjar konsumera på ett helt annat sätt än vad man har gjort tidigare. Man börjar köpa saker som man inte haft råd med tidigare. Så ekonomin går helt enkelt kanonbra under 1920-talet. Folk använder de här pengarna till att investera på börsen. Det här diagrammet visar något som kallas Dow Jones Index och det är ett index på hur börsen utvecklas. Och Om man tittar noga där nere så ser ni att det här visar då från 1920 till 1929 hur börsen i USA utvecklas. Och den går ju, exploderar ju mer eller mindre i slutet av 1920-talet, 26, 27, 28, 29 där. Så Handlar folk mer, värdet på de här aktierna ökar, folk lånar pengar för att köpa aktier, banker lånar pengar för att köpa aktier. Det blir alltså som man kallar en lånkarusell där folk lånar pengar för konsumtion, pengar som de alltså in, egentligen inte har. Och under slutet av 1920-talet bör, 1920 börjar man märka att ekonomin börjar gå sämre. Bilindustrin säljer inte lika mycket bilar som tidigare och konsumtionen börjar sakta minska redan innan börskraschen 1929. Men vi måste ändå angripa börskraschen 1929. För om ni tittar på det här diagrammet så visar den Wall Street Dow Jones index på Wall Street under 1929, från oktober till oktober 1930. Och då ser ni tydligt här att i oktober 1929 så stört dyker den amerikanska börsen på en månad. Det vill säga värdet på människors aktier dyker kraftigt. Och Anledningen till det, är, det var ju för att hushåll och banker de lånar pengar för att köpa aktier. De köper alltså aktier för pengar de egentligen inte har. De ökade vinsterna som man gör under slutet av 1920-talet gör att man tar mer lån för att köpa ännu mer aktier och det blir som en bubbla som långsamt blåses upp. Det vill säga, man konsumerar för pengar man egentligen inte har. Under 1929 så börjar ekonomin som sagt gå sämre. Folk handlar inte riktigt lika mycket som tidigare. Företagen börjar långsamt märka av att nej men, det är inte riktigt lika bra som det varit under 1920-talet. Och i oktober 1929, man brukar prata om den svarta torsdagen den 24 oktober 1929, då börjar folk i panik sälja sina aktier. Och Det här blir som en masspsykos där människor säljer aktier till, till vilket värde som helst, vilket gör att priserna störtdyker. Om alla vill sälja samtidigt, då sjunker ju priserna eftersom det är egentligen ingen som vill köpa dem, så att folk kan köpa dem till vilka priser som helst. Vilket gör att börsen går ner för att aktierna minskar i värde för att färre människor vill handla med dem. Det här fortsätter sedan under egentligen hela 1930-talet med det man har kommit att kalla för den stora depressionen. Luften går helt enkelt ur ekonomin. Den hade börjat långsamt gå ur ekonomin redan innan börskraschen i oktober 1929. Men det här blir någon form av klimax på början på depressionen. Så under 1930, 1931, 1932 så präglas den amerikanska ekonomin av att hushållen inte har några pengar. Företagen har inga pengar. Det här leder till massarbetslöshet. Det leder också eller egentligen, det leder inte till, utan det förvärras av att det under 1930-talets början också är en jordbrukskris. Eftersom det blir ett par år av torka, vilket gör att människor faktiskt under några år i början på 1930-talet svälter. Det finns alltså inte mat för dagen för människor under 1930-talet. Och just arbetslösheten är väl ett av de absolut tydligaste tecknen på att det är en ekonomisk depression under 1930-talet. Och Den här massa arbetslösheten drabbar i princip hela världen. Om man tittar på USAs arbetslöshetsstatistik under, från 1929 i april fram till början på andra världskriget, så ser ni här att under början av 1930 så åker arbetslösheten upp först över 10 sen upp över 15 under slutet av 1931, sen upp över 25 under 1932 1933. Så här i början av 1930-talet så är alltså fjärde amerikan arbetslös. Samma sak är det med eh, Tyskland. Här har vi lite längre tidsspann. Det är från 1924 till 1932. Och där ser man att i Tyskland så har vi en topp på arbetslösheten på 1920-talet, som sen går ner, för att sedan 1929 åka upp i höjden till över 30 procent 1932. Och de här röda prickarna de jämför med hur många röster nazisterna fick i valet, för att visa att det finns ett tydligt samband med att när arbetslösheten i Tyskland ökade, då ökade också stödet för nazisterna i den tyska riksdagen. Och sen slutligen ska vi titta på arbetslösheten i Sverige och det här är en ännu längre tidsperspektiv. Det är från 1911 till 1950. Och där ser man att i Sverige så var arbetslösheten hög i början på 1920-talet, 1921 och 1922, var den över 25 procent. Sen gick den ner till runt 10 procent under 20 30-talet och sen drabbas också Sverige av den här 30-talskrisen genom att 1931, 1932 och 1933 såg arbetslösheten upp över 20 för att sen under 33, 34, 35, 36 sjunka. Och när andra världskriget är slut så är arbetslösheten i Sverige ner under 5 Vad händer då i USA? För det är ju det land som är själva motorn i världsekonomin. Det är där depressionen börjar. Jo, 1932 så väljs Franklin D. Roosevelt till president i det amerikanska presidentvalet. Han är den president i USAs historia som har suttit under längst tid. Han har blivit vald fyra gånger till president. Det finns ingen annan president som har blivit det. En av de saker som han gör redan i början av sin presidentperiod, det är att han lanserar något som kallas för the new deal, som är en form av ekonomisk politik för att komma till rätta med depressionen. Staten satsar jättemycket pengar i the new deal. Man ger bland annat bidrag till fattiga för att de ska kunna betala mat och betala hyra och kläder och så vidare. Man satsar statliga pengar på att bygga vägar, skolor och så vidare. Och tanken med de här statliga satsningarna det är att om staten satsar pengar på att bygga vägar, bygga skolor, bygga infrastruktur och så vidare, så kommer arbetslösheten att minska, för då får människor jobb. När människor får jobb så kommer de handla mer, vilket kommer vara bättre för företagen, vilket gör att de kommer anställa mer, vilket gör att arbetslösheten också fortsätter minska. Man inför också bättre villkor för arbetarna. Och Det är till exempel saker som att man arbetarna får rätt att bilda självständiga fackföreningar, man inför 40 timmars arbetsvecka och man inför minimilöner. Arbetslösheten minskar något i och med the new deal. Den sjunker från här någonstans runt över 20 procent ner till 15, men det är egentligen först när andra världskriget börjar och när USA går in i andra världskriget efter attacken mot Pearl Harbor som arbetslösheten drastiskt går ner i USA. Och anledningen till att arbetslösheten minskar i och med att andra världskriget börjar, det beror ju på att när kriget drar igång så kommer människor att ha en sysselsättning, antingen i form av att de går med i armén som soldater eller att de börjar tillverka vapen och liknande i vapenfabriker. Så det är egentligen orsaken till att depressionen sedan tar slut i början på 1940-talet.